Okay. Ja, då vill jag verkligen hjärtligt, hjärtligt varmt välkomna dig, Ann-Kristin. Jag är supertacksam att du vill vara med här en liten stund och berätta dina erfarenheter från webbskolan Sötsug. För du var ju med i den. Så att jag har några frågor till dig, så svara bara det som kommer till dig. Vi har ju inte tränat på något sätt. Så säg bara det du känner och tycker. Toppen. Absolut. Då undrar jag förstås vad, eller rättare sagt, om du hade några tvivel innan du gick med. Nej, det kan jag inte säga att jag hade. Tvärtom var jag ganska, nej, jag var mer nyfiken på metoden och om det skulle fungera. Så någon tvivel, nej, det hade jag inte. Nej, Nej. nyfikenhet. Ja, precis. Absolut. Ja, hade du hört talas om metoden tidigare? Det har jag gjort och det är väldigt länge sedan första gången jag hörde talas om det. Och sen har det hängt kvar hos mig, men jag har aldrig tagit tag i det. Men så fick jag ju möjligheten i och med att webbskolan kom. Så då tänkte jag att det här är ju chansen. Nu ska jag se vad det är för någonting. Just det. Och vilket resultat fick du? Vad hände? Jag tyckte ju att det var så märkligt för jag fick ett resultat redan första gången vi träffades och första knackningen. Då upplevde jag en mättnadskänsla som jag aldrig har gjort innan. Och det tyckte jag var ganska fantastiskt faktiskt. Jag tycker att när jag knackar så infinner sig ett välbefinnande. Och det känns väldigt behagligt. Jag är positivt överraskad faktiskt. Härligt, härligt. Precis, för att metoden fungerar ju inte bara på sötsuget, utan man får ju bonuseffekter. Och det här lugnet och det du beskriver, det är ju en av de här härliga bonuseffekterna som man kan få. Absolut. Ja, det känner jag definitivt. Härligt. Och hur gick det med sötsuget? Berätta, beskriv vad som hände med det så att säga. Ja, nu har jag aldrig, alltså jag har inte vräkt i mig varken godis eller kakor eller annat sött så, va. Men jag tycker mig idag att jag känner att det är okej, jag kan ta ett par bitar och sen är det bra. Och det känns inte alls märkligt på något sätt. Utan det känns väldigt bra. Och det, bara det tycker jag är helt fantastiskt. Så hur var det annars, eller hur var det tidigare menar du? Tidigare var det väl lite så att det var lite svårt att sluta när jag väl hade börjat. Men det är det inte idag, inte alls. Utan det fungerar alldeles utmärkt. Precis, den där frågan som vi ställer i skolan, hur mycket behöver du för att det ska vara bra, för att du ska bli nöjd? Idag är jag inte speciellt mycket och jag faktiskt tycker att ja, det är helt okej att ta en kaka kanske eller helt okej att ta ett par bitar godis och så. Och jag känner liksom inte någon skuld över att jag gör det, utan det känns faktiskt helt okej. Vad härligt, den där skulden, precis. Det är den som brukar spöka väldigt ofta. Precis. Ja, och du nämnde att det tog en, ja, efter första träffen så att säga, så började du känna någonting. Så jag vet ju att du har ju varit verksam själv inom sådana här förändringsmetoder. Så hur tycker du den här metoden skiljer sig från det du känner till sedan tidigare? Ja, att den skiljer sig. Jag tycker nog att eftersom jag har hållit på och håller på med NLP så tycker jag att de här två metoderna
gifter sig med varandra på något sätt. Jag tycker de fungerar väldigt bra ihop. Mm. Så vad är det i, vad är det i just knackningsmetoden som liksom sticker ut? Ja, det är väl den här välbefinnande effekten som kommer så fort. Det tycker jag absolut att det gör. Mm. Just det. Det är nog det som är mest utmärkande. Mm. Så vill man må bra så ska man knacka? Absolut. Det är bara att knacka på. Ja. Ja. Så vad skulle du säga till någon som står i valet och kvalet om de ska gå med i webbskolan mot sötsug? Absolut. Prova, testa och bara det. Ja, nej, jag kan absolut rekommendera. Definitivt. Mm. Och eftersom du har fått en förändring, hur känns det att ha fått den här förändringen? Liksom. Ja, det är, ja, det känns ju bra, känns ju naturligtvis. Mm. Är det en lätt, är det en stolthet? Var, förlåt, nu bröt jag. Ja, nej. Ja, det kan jag nog säga. Att, det kan man nog benämna det som att det, jag känner mig stolt över att, att det här fungerar och att det fungerar så bra på mig. Mm. Ja, absolut. Mm. Var det någonting annat innan jag avbröt dig som du tänkte säga? Nej, det var det. Nej. Så... Bara som en slutkläm. Det bröt lite där när du förklarade den här näst sista frågan. Som en slutkläm. Varför skulle du rekommendera webbskolan mot sötsug? Varför? Jo, för att jag är helt övertygad om att det här fungerar och det ger resultat. Och det tycker jag är... Det behövs inte mer än så. Att det blir ett resultat. Och då tycker jag det är helt okej. Absolut. Jag håller med dig. Ja, det är den där resultaten vi vill ha. Mm. Ja, det, absolut. Och att det inte är så komplicerat. Utan metoden i sig är, den är ju enkel. Den är ju inte svår. Inte svår att lära sig. Mm. Utan ja, det fungerar ju. Tänk att det är så enkelt. Ah, eller hur? Ja, med det sagt så vill jag verkligen tacka dig för den här stunden. Och så vill jag tacka dig för att du var med, verkligen. Det var helt fantastiskt att ha dig med och du delade med dig och berättade om ditt och bara att du ville ge av ditt hjärta och var ärlig och äkta så att säga. Det uppskattar jag verkligen. Jag får tacka dig för att du var en duktig lärare. Tack.